Nannebergsstrand 0-2 mot Östersund, första matchen på träningsläget. Vad dagen efter, hur lyder analysen av matchen? Ja, en bra genomkörare framförallt är det ju. Och det som vi har fokus på tillfället är att träna vårt försvarsspel med olika höjd i det. Och kan man konstatera när vi ligger rätt i positioner, då har vi våra bästa perioder i matchen. Sen har vi när vi i början på matchen är vi lite för passiva och avvaktande och spelar dem igenom oss väldigt lätt på mittfältet. Och i början på andra halvlek när vi väljer att pressa väldigt högt. Och tyvärr så får vi inte laget ihop, utan det är våra mittbackar släpa. Och det, där märker man att den samspeltheten är inte riktigt bra då med mellan mittbackarna, eftersom inte de har spelat så många matcher ihop. Men det får man ta vid den här tiden på året. Det viktigaste är ju att titta på hur mycket målchanser släpper du till, hur mycket målchanser skapar du. Och det vinner vi i den här matchen 7-4. Så att det är ju det som ger det här perspektivet framåt. För ska man bara gå till målen, det kan vi inte, eller resultatet kring 2-0, det kan vi inte lägga för mycket energi på nu. Utan nu är ju de här sakerna som föregår resultat i framtiden, och det är ju antal målchanser, att man klarar av att spela sitt spel fullt ut. Vi ska inte fyra målchanser, för mycket att släppa till. Mm. Jag hörde ju flera gånger i matchen att du hojtar på mig då när Östersund har kontrollen, då är det ju dålig press från oss. Vad beror det på att det blir sådana perioder i matchen? Ja, det kan vara så att man är lite nöjd att vara på rätt sida om bollen. Men ska man, eftersom då Östersund vill trilla ganska mycket boll, och vi mötte dem i Superettan, och då var vi tillräckligt bra på den perioden att pressa sönder dem. Men det, igår var vi väldigt avvaktande i många perioder. Det kan bero på att det är nya spelare som är inne som inte är riktigt vana vid det här sättet att tänka som vi använder. Så det finns säkert flera förklaringsmodeller på det. Men det viktiga är att vi drar lärdomar i detta. Och det ska vi jobba med i eftermiddag med spelarna här, lite bilder från matchen så att de själva ser. För man upplever ofta som spelare inte att det är så stora hål som det är i försvarsspelet, så därför behöver man bilder. Det är som vanligt, en bild säger mer än 1000 ord. Mm. Hur lång tid ägnar ni åt matchen med spelarna nu eftermiddag? Vi kommer att ha en teori på cirka en timme med bilder kring matchen, ja. Är det några individuella samtal då också, eller? Det finns i hela tiden med spelare som vi jobbar med bilder. Och det är något som blir ännu tydligare sen när det kommer till Allsvenskan. Mm. Alex gör sina första minuter i en grönvit tröja. Vad säger du om hans insats? Ja, han spelar en kvart 20 minuter och blixtrar till några gånger, så att visar ju att det finns kvaliteter, men när han väl är i kapp så kommer vi ha mycket nytta av honom. Och det gäller ju även i Mad efter sin sjukdom här igen. Alltså det är viktigt att komma ihåg att det här är människor. Fotbollsspelare, ingen maskin. Man tror ju när man tänker att ja, nu är han tillbaka, nu ska han kunna prestera. Men det tar ju lite tid att komma upp i 90 minuters form. Så det är inga maskiner, det är människor. Ja, en annan som vi inte har sett på länge, det är ju Erik Israelsson. Ja, hur långt ifrån 90 minuter är han just nu, tror du? Det beror väl på hur de andra spelar också. Så att det hänger inte bara på honom, utan det är ju konkurrenssituation i sig. Men ju fler som vi har som har hög kvalitet, ju mer har vi också spelare på bänken som kan ändra matchbilden. Så att får de bara vara friska de här, så blir de bara bättre för varje vecka. Och då blir ju laget också bättre för varje vecka. Mm. Är det några skavanker eller så efter matchen igår? Inte efter matchen igår. Det är ju Renny som har sen träningarna här. Renny fick ju en boll längst ut på tårna, så han vred lite sitt ledband i knät. Och sen är det Oliver som har problem med baksida och uppåt sätesmuskeln där. Men de var ju med och körde en hel del av träningen idag, så imorgon det finns väl hoppning att bägge två kan köra på fullt jobb. Mm. Och då är islänningen också tillbaka. Okej, de kommer idag eller? De kommer ikväll, ja, så de ska vara träning imorgon och aktuella för spel på onsdag. Har du hört någonting hur det gick för dem mot USA? Inte individuellt har jag inte hört. De förlorar matchen med 3-2, men alla tre spelar 90 minuter. Mm.